vilt och vackert. Jag vill känna vinden mot min kropp. Dofterna överväldigar mig. Lummiga, slingrande vägar. Friheten, utmaningen. Jag vill stanna vid det öde huset. Ligga ner i den igenvuxna trädgården. Förvildad med spår av kärlek. Lyssna till den som en gång levde där. Jag vill känna din tyngd över mig. När vi kysser varandra där i gräset. Skratta när vi kränger av oss alla kläder. Lekfulla av friheten att vara varandras. Jag vill älska och älskas just där. I det fria, vilda. I nuet, i det förgångna. Vara ett med dig och allt. Jag vill andas in alla dofter. Av blommors kraft blandad med vår kärlek. Nakna under blå himmel. Svalkade av ljuv somrig bris. Jag vill snabbt fnissande klä mig när en hund står i grinden och nyfiket ser på oss. Kvickt samla ihop allt vi i vår åtrå spritt ut. Oberörda med glittrande ögon drar hjälmen på. Jag vill åka förbi den platsen, om och om igen. Le åt minnet av oss i friheten, över att där varit varandras, då en gång för länge sedan.